Oj, vad ni är redan. Ja, vänta. Jag... Nej, vänta. Ja, lite tokigt. Hej och välkommen till Fredrik lagar mat. Idag tänkte jag, nu kväll tänkte jag faktiskt göra, just nu när jag kom hem bara för några minuter sedan. Jag tänkte göra en liten efterrätt. Någonting lite smarrigt på, så här på en söndag kväll. Så att, vi kör igång helt enkelt. Vi kör! Päron! Ja? After eight! Dela päron... Pärorna? Nu tror jag. Dela päronen på mitten. Jag vill tacka min mamma för att hon har gett mig lite köksartiklar. Då lägger vi ner päronen i en ugnsform. Sen så äter vi oss en välförtjänt after eight innan vi använder dem. Åh gud vad god de är. Då tar vi after eighterna och lägger dem på päronen. Sen lägger vi in den in i ugnen. På ungefär 100 grader. Hur länge, det får vi se. Hej hej! Det jag kan rekommendera till detta, det är glass. Nu glömde jag köpa glass. Otur. Men istället så, ja, koka te istället. Det är också jättegott. Frågan är vilket te man ska välja. Rooibos original, citrongräste, grönt te, Earl Grey, English breakfast, rooibos, vanilj. Jag tar citrongräs, det lät godast, ja, ska vi se. Det var breakfast, Earl Grey, grön te, rooibos. Yes! Jag hittade en emellan! Yes! Jag vill ha den där. De ser jättegoda ut. Man lär sig av sina misstag. Den förra ugnsformen jag hade, då la jag den inte under något underlägg, utan jag la den direkt på spisen, vilket gjorde att den exploderade. Så tack så jättemycket mamma för att jag fick den här. Så, här har vi päron, after eight och en kopp te. Hoppas att ni har haft en kanonhelg. Imorgon är det måndag. Ladda om batterierna nu, för nu kör vi en till vecka här. Precis som vanligt. Ja, tack så mycket för att ni kollade. Hej då!